Karlavägen på Östermalm. Karlavägen 75-77. Här är promenadstråket. Promenadstråket mot Vasastan ser jag här. Där har vi Artillerigatan. Det är tisdag den 15 juni, året är 2021. Hur kan det se ut här om 20 år? År 2040. Eller om 100 år, 21. Den som tittar på den här videon om 100 år får se. Det är en av de tuffaste bilarna man kan ha idag. Porsche. Vardagslivet alltså. Det var ett fint sommarväder nu ett par dagar. Jag går så här i veckan. Nu ska jag vandra vidare längs Karlavägen här till en kund på Östermalmsgatan. Klart slut.